Jaha, här sitter jag och seglar med Putte. Putte sitter i sin lilla barkbåt här och seglar med Lönnlö och väntar på vinden. Det här är en liten staty som står här vid stadshuset. Vi ser här, i Oskarshamn. Goddagens! Idag ska vi försöka finna lite klarhet i olika mysterium om konstverken i Oskarshamn. Då vi ska bland annat titta på Putte fick segla, en liten staty som står utanför stadshuset. Vi ska även kolla på den mytomspunna tavlan som förr brukade hänga i den gamla simhallen och direkt blev flyttad till den nya då den kom till. Så här kommer ni, du får se det live. Grattis! Hänger på väggen här till den nya simhallen. Här kan man till exempel se Blå Jungfrun. Nu vet jag inte vem kvinnan på är. Om det är den Blå Jungfrun kanske från början. Eller om det inte är det har jag inte en aning om. Blå Jungfrun är i alla fall en liten ö med massa häxor och grejer utanför här. Utanför vår lilla kust. Det är Stig Karlsson som har målat, eller vad ska man säga, skulpturerat hela bilden. Ja, den är väldigt vacker tycker jag. Fin med en massa små barn och det är lite sol och lite hav och lite moln och lite timme. Och så ser man staden där borta. Det är Oskarshamn då säkert. Himla fint så. Det är väldigt vackert faktiskt. Jag ser inte ön själv. Men det ska ju vara Blå Jungfrun. Även om man inte ser det. Tack för mig. Där är alltså Putte som sitter och seglar i sin lilla bergbåt. Det kallas för och Putte fick segla av den gjorda Lena Lervik. Det beställdes av kulturnämnden till stadshuset 1985 eftersom att de bjöd in massa konstnärer som fick hålla på lite. Då blev det här resultatet. Den står för det unga Oskarshamn, framtiden och hoppet. Jaha, hur tror ni det gick för Putte sen då? Jo, han seglade hem vet du. Och så sågs han aldrig mer igen.